Prism Rainbow Borås. Jag vet inte vilken i ordningen vi ska köra, men från att ligga förlamad för 3 år sedan, inte förlamad men väldigt illa däran, så kom jag på en väldigt bra idé om att samla in pengar till hjärnans alla sjukdomar, och vi döpte den insamlingen till Bissen Brainwalk, och vi har samlat in helt ideellt 900 000 kronor, så vi är snart nära miljonen, och ett steg närmare och komma miljonen, det är ju här i Borås idag, så det ska bli fantastiskt kul. Och jag har aldrig varit i Borås, och det här är en trevlig stad, och det börjar rulla in människor här, och Claesström har ju varit den stora mannen bakom Bissen Brainwalk i Borås. Utan sådana eldsjälar så skulle vi inte kunna ta Bissen Brainwalk till andra städer. Vi var ju 2 500 som gick med i Köping, och där är min hemstad, och drömmen är ju att det ska växa i hela Sverige, så det är ett steg på rätt riktning. Ja, så det är ett lite grann vad Bissen Brainwalk är. Det är att man lägger 50 kronor och är här och umgås, och sen om man har möjlighet så går man en promenad. Hälsans stig tror jag det heter här i Borås. Så nej, det ska bli intressant. Vi ska väl upp och snacka lite och ha lite mer information här på scenen. Jag har ju min fru och sekreterare med mig, så jag håller ordning på min förvirrade hjärna. Så det ska nog bli bra. Bissen Brainwalk ska genomföras i Borås för första gången. Och jag vill till att börja med tacka alla er som har kommit hit. Och jag hoppas att det kommer mer folk. Jag vet att alla inte är så pigga som man kliver hit vid 10-tiden. Den killen som är bakom namnet Bissen, som är hans smeknamn, han har ju tagit sig hit från Köping ihop med sin hustru och står bakom bilen här nu. Och jag tänkte att jag skulle bjuda upp honom på scenen ihop med Emma. Och så får han ge en liten kort, eller de får ge en liten kort berättelse om varför vi står här idag. Och ett varmt och innerligt tack till Claes, otroligt driven från Bergdalen Bandy, som har styrt upp allt det här tillsammans med ett gäng andra. Så här är det. I mars 2010 så blev vårt liv totalt förändrat på en sekund. Mattias föll ihop hemma i hallen med en otrolig huvudvärk och kunde inte stå på benen och blev yr och kräktes. Efter ambulansfärd till Akademiska i Uppsala så konstaterade man att han hade ett stort åderbråck på pulsådern i hjärnan som hade brustit, och han hade fått en hjärnblödning. Någonting som man vanligtvis dör av. Så att Mattias står här idag, det är ett mirakel i sig, men det är också tack vare att hjärnforskningen har gjort så stora framsteg de senare åren. En science fiction-operation brukar vi säga att det är, som har gjort att man har lyckats rädda livet på Mattias. Man har genom ljumsken gått in inuti kroppspulsådern med mikroskopiska instrument och kamera och så, och lagat brocket inifrån så att det inte ska kunna blöda igen. Vi är väldigt tacksamma gentemot hjärnforskningen som har lyckats åstadkomma det här, naturligtvis. Och vi inser samtidigt att det finns otroligt mycket mer att göra inom hjärnforskningens område. Det var så här att när Mattias vaknade upp efter operation och så kunde han inte gå. Hans högersida eller högerben var inte förlamat men väldigt, väldigt försvagat i alla fall. Sen började gå med rullbord och hade svårt att ta sig till duschen på lasarettet och så vidare. När vi kom hem sen så tog hans pappa med honom på korta promenader runt garaget i princip i början, så där 50-60 meter. Så ökade de på det här lite mer och mer och kunde gå ett par hundra meter och någon kilometer till slut. Under hösten sen så började Mattias ta längre promenader tillsammans med vänner och så. Och när det närmade sig årsdagen för att han blev sjuk så kände han ganska mycket obehag inför den här dagen och ville liksom byta fokuset på något sätt.
på han bestämde sig för att årsdagen ska vara den dagen som jag går min första mil sen jag blev sjuk. Och det gjorde du? Det gjorde jag. Mm. Ja, det gjorde jag. Och vi bestämde oss då att vi ska bjuda med dem som vill följa med. Lite släkt och vänner kanske vill komma med och sådär. Och vi la ut ett event på Facebook. Och det kom 1000 personer ungefär och följde med Mattias första mil i Köping. Jättehäftig känsla, eller hur Matte? Många upplevelser har jag varit med om i bandyvärlden och fått barn och så, men ja, efter barna så är nog det största jag har varit med om, att det kommer så mycket folk och följer med mig på min första Biss & Brain, och det var en häftig upplevelse. Sen dess har det ju vuxit. Vi har haft Brainwalk i Sandviken, i Västerås, i Edsbyn, i Ljusdal, i Afghanistan faktiskt, i Motala och nu också i Borås. Och imorgon går vi till Vänersborg. Jämt i det här så har vi Biss & Brain och utmaningen som pågår på nätet och bland en massa människor. Det nya startskottet för nya utmaningen går om några veckor. Och det går ut på att man utmanar sig själva. Oftast handlar det om motion. Man kan till exempel skänka 10 kronor för varje träningspass man gör under en period. Så det kan den som vill hålla utkik efter på nätet här närmaste framtiden. Så att, återigen, ett stort tack för att ni har kommit. Det betyder jättemycket för oss. Och, jag vill också tacka naturligtvis. Hoppas få komma tillbaka fler gånger. Ja, det är väl vad jag hade att säga. Normalt brukar man lämna blommor till folk som kommer och besöker och så här. Men vi tänkte att vi skulle göra ett litet nytt grepp. Så jag har bett en god vän till mig, konstnären Carl Posse, att göra en liten grej. Så att om han kommer fram här så får vi se vad han har hittat på. Eller ja, det är inte så svårt. Vi tog kontakt med en bekant till det här paret och fixade en bild. Så att Posse har målat ett familjeporträtt på Mattias och Emma och deras barn. Så har de ett bra minne att hänga på väggen, så glömmer de aldrig att de har varit i Borås i alla fall. Så tror jag Eva ville säga någonting innan vi kör igång helt. Hej, säger jag också. Eva Johansson från Järnfonden. Jag är också jätteglad att få vara här och se det här stora arrangemanget som är första och kommer säkert att fortsätta i flera år och bli större och större. Ni ska veta det att ni är med och gör en jätteviktig insats idag. Var 17:e minut drabbas någon i Sverige idag av en stroke. Och stroke är ju bara en av alla hjärnans, av allt det som kan hända hjärnan. De sjukdomar, de skador och funktionsnedsättningar som kan drabba vår hjärna. Vi behöver också öka kunskapen, och det här är ett sätt att vi liksom lär oss mera om vad handlar en stroke om till exempel. Hur ska jag upptäcka en stroke? Hur viktigt är det att jag kommer in snabbt och får den rätta behandlingen? Och sen är det givetvis viktigt att det finns runt om i vårt avlånga land den professionella vård och behandling och rehabilitering som man bara behöver få när man blir drabbad av en stroke till exempel. Stort och varmt tack, och ett stort och varmt tack till dig som en fantastisk eldsjäl. Livet sitter i hjärnan, får du av Hjärnfonden. En ny film om hjärnan som Lennart Nilsson, bland annat den berömde fotografen, har varit med och tagit bilder. De första bilderna som är tagna inuti hjärnan faktiskt. Tusen tack! En person som ändrar din tom.
Så snabba och precis.